Ja. Hur tänkte jag nu? Jo, jag tänkte en polska ifrån Ore. Ligger i nordöstra Dalarna. Om du tar riksskjuten upp till Mora och så svänger du höger, kommer du till Orsa och så svänger du höger igen. Då kommer du till Furedal och Ore. Åker du för långt så kommer du till Hälsingland. Där någonstans. Där fanns det en spelman som hette Dalfors. Och han fick i uppdrag att spela, eller spela, att komponera en brudpolska. Det var bara ett problem, och det var att han var själv väldigt förtjust i den här flickan som skulle gifta sig. Och då, nu för tiden, så sägs det då att han gjorde den här låten så otroligt vacker. För att han var förälskad i flickan. Men jag tror inte riktigt på det. För tittar man vilka toner som ingår i låten. Så är det lite. Det är alltså D-moll. Men D-dur på slutet. Det är alltså B och cis. Väldigt mycket i den här låten. Och inte bäst och C. Som det är i de här mjuka. Mållåtarna. Så jag tror att det finns en hel del bitterhet i den här låten som vi sen har omtolkat till någon slags snällhet. Varför skulle man göra en vacker låt till flickan som man själv är förälskad i, ska gifta sig med ens rival? Det finns ingen anledning. Samuel Sannas brudpolska.
ungefär så. Jag tar den en gång med bara meloditoner. Själva grundtonerna och sen gör man någonting av det. Thank you.
Så tror jag att det var. Vad tror du? Lycka till med din version. För det här är ju ingen som vet hur han spelade den gången. Tack för idag.